Situation. Den globala koalitionen fortsätter sin luftkampanj kallad Inherent Resolve mot Daesh och dess allierade i norra Syrien. Kampanjen har som mål att driva ut Daesh från Syrien och norra Irak med främst luftstridskrafter. Koalitionen har utlyst en no-fly zone i norra Syrien. Detta har inte fallit väl ut hos den syriska regimen som i sin tur har upprättat en no-fly zone för koalitionens flygstridskrafter. Syrien har även upplåtit sin stora flygbas vid Bassel al-Assad till sin allierade Ryssland som sedan förra veckan opererar Su-27 och Su-30 från basen. De sista dagarna har vi också sett Su-27 och MiG-29 operera från Hama och Palmyra. Fientliga handlingar mot ryskt flyg måste i det yttersta undvikas. Operation Desert Garden ämnar att ta ytterligare mark för att närma oss Raqqa samt störa det SAM-paraply som begränsar framtida operationer. Attackhelikoptrar kommer samtidigt trycka fram från den gamla cementfabriken Lafrag i norra Syrien för att ta över den närliggande helikopterbasen Talsiman. Luftstridskrafter från CVN 72 och Incirlik kommer genomföra attacker mot ställverk, landningsbana samt en vapensfabrik. För att stödja detta behövs en stark SEED och CAP. Lite generell information. Väder. Vi har 5 knop i vind från 155 grader. Klockan är 5 på morgonen. Vi har ett molnlager på 12 000 fot och vi har ett molnlager på 26 000 fot. 24 grader varmt, så det är varmt och skönt. QNH 29,85. Vi har ett helt gäng med radiokanaler. De är förprogrammerade i alla flygplan utom F-15 då, eftersom det inte går. De första 10 kanalerna är även inprogrammerat i Apachen, så att det ligger också på kanal 1-10 på UHF-radio. Apache och A10 har även lika FM-kanaler. Alla de 10 kanalerna är lika i båda planen, så att ni ska kunna samköra det också om ni vill. Det finns ATIS på alla 3 landningsbaserna som vi är på, så lyssna på den för att få reda på vilken bana som är aktiv och så vidare. Lite navigeringshjälp. Så har vi lite Takan-stationer på Incirlik och Sanlurfa. Vi har Takan på hangarfartyget och alla tankers har Takan. Om man behöver använda Texaco som ligger över hangarfartyget, så ligger den på Yankee-bandet. De andra ligger på X-ray. Alla flygplan har Waypoint 1 som bullseye. Och bullseye ligger ungefär här. Så när ni sticker iväg, flyg inte till Waypoint 1, för den är bara med som referens. Vad vi ska göra då? Vi kan börja med Sting 3. Sting kommer flyga ifrån hangarfartyget och upp i en båge så här för att flyga över Syrien så kort avstånd som möjligt. Och sen flyga ner och göra en precisionsstrike mot en vapenfabrik som ligger inne i Raqqa. Cowboy kommer att flyga ifrån Incirlik och ta ungefär samma väg här på norra sidan och gå
gå in och slå ut ett ställverk i närheten av vid samma damm som Ram slog ut saker vid det förra uppdraget. Cowboy kommer även att slå ut landningsbanan på Gira. Ihop med Cowboy så kommer Python att flyga. För vi vet att det finns SA-system som står både på Gira och på Tabka. Deras primära uppgift är att slå ut SAM-systemet på Gira för att Cowboy ska kunna gå in och slå ut landningsbanan. Finns tid och möjlighet över så är det bra om de slår ut SAM-systemet på Tabka också för att underlätta för oss framöver. För att ge oss stöd i det här så har vi en flight Pontiac med F-15, startar på en Cirilik, flyger samma väg upp här och kommer hålla en kappslinga ungefär så här och se till så att inget syriskt eller ryskt flyg kommer och stör de andra flighterna. Enfield utgår och sen tidigare har Ram utgått också. Deras uppgift fick vi klart att det blir skött av Tomahawk-missiler istället, så att de flighterna utgår. Chaos och Boar kommer att jobba ihop för att ta över flygbasen eller helikopterbasen vid Talsiman, som vi vet att det finns en del fiender placerat på. Även ett SA-6-system. Chaos kommer att starta ifrån cementfabriken vi tog över sist, som är placerad ungefär här. Och Boar kommer att flyga från Sanljurfa. För Pontiac då. Waypoint ser ut så här. Ni har Waypoint 1 som en bullseye. Flyg inte dit. Men lägger... det kan vara smidigt att eventuellt lägga er i en grinder mellan 2 och 3. Och ligga och cirkla där för att hålla koll på vad som eventuellt kan komma. Beroende på hur luftläget ser ut så kan Condor skicka iväg er på ett specialuppdrag. Men det får vi se vad som händer. Var beredda på att vid behov övergå till en eskort istället om det ser ut att behövas. Sting kommer att flyga ifrån hangarfartyget upp så här, precis som jag sa, och det finns 8 stycken mål vid vapenfabriken som Sting ska slå ut. Här har vi en extra bild på vapenfabriken då, så det är alla de här byggnaderna här kan vi säga, med de här cisternerna också. Det här kortet är skickat ifrån marktrupper som ligger uppe på ett tak och väntar, så Sting kommer få en BDA ifrån dem under tiden. Ram och Enfield utgår. Cowboy och Python. Era waypoints ser ut så här. Flyga från Insirlik. Upp över norra sidan. Slutställverket först och sen Gira. Vi har inget behov av några precisionsvapen här när vi ska, alltså, vi är inte rädda för några collateral, så Mark 84 bomber kommer fungera jättebra. Här ser vi de mål som blev utslagna under förra uppdraget, och nu är det ställverket som ligger här vi ska sluta. Eran waypoint 3 ligger
precis i mitten här. Så det ska inte vara någon fara alls att, att hitta det. Chaos och Boar, era waypoints ser ut så här. Chaos kommer starta på cementfabriken och sen köra en VFR, alltså följa vägen ner till waypoint 1 och upp till waypoint 2. Därefter så finns det en waypoint 3 där marken är lägre än vad den är vid basen 4, så att det går att gå skyddad hela vägen till till waypoint 3. Någonstans i närheten av waypoint 3, där är ni inom räckhåll för att kunna skjuta in till Talsiman. Och det är bra om ni prioriterar att slå ut SA6-systemet först, så att Boar kan vara med att, och hjälpa till att slå ut markenheterna. För att slå ut SA6-systemet så har ni två val. Ni kan antingen slå ut Track Radarn. Den kommer ju vara ganska synlig eftersom den, ja, den har ju radarn uppföljd och står troligtvis och snurrar. Eller så kan ni slå ut den lastbilen som ser ut så här. Det är en GPU. Så att den förser ju hela SA-systemet med ström. Slås den här ut så stängs systemet av. Och ni kan gå in. Så där kan ni välja vilket mål som passar er bäst. När SA6-systemet är utslaget så samverkar ni för att slå ut alla mål som finns inne på basen. När detta är gjort så kommer ni få ett meddelande från våra egna marktrupper att de är på ingång. De har även skickat lite förtrupper som spränger grinden in till basen så att de fordonen som kommer kan köra in. Så stanna kvar och bevaka basen tills dess att trupperna har anlänt. Sen kan ni återvända hem. Chaos kan, om ni vill, vid det läget landa på Talsiman och ha den som ny framryckningsbas. Motstånd som vi vet om, det finns SA10 i området, det finns SA6, det finns SA15 och SA3, det finns ZU23 monterade på lastbilar, det finns ZSU23 kilkas, det finns någon ZU57 och vi har även sett att det finns pickupper med kulsprutor monterade som också åker runt. T-72 tanks och BMP-2 finns också. I luften förväntar vi oss i huvudsak MiG-29 och SU-27. Är det någon som har någon fråga? Rules of engagement för CAP. Weapons free? Nej, inte weapons free eftersom vi vill ju helst inte skjuta ner några troligtvis ryska flygplan in över Syriens luftrum om vi inte behöver. Så antingen att någon någon blå styrka ska bli upplåst av ett flyg, då får man bekämpa det flyget. Det blir inte automatiskt weapons free bara för att ett blått flygplan har blivit upplåst en gång, utan ni ska vara defensiva, ni får slå ut det som är till hot för oss. Inte mer än så. Ja, taget.
Egna styrkor då. Mot Talsiman så när alla röda trupper är utslagna så då kommer det komma en konvoj som består av pansarvagnar och IFVR, och de ser vi på bilderna här ungefär hur de ser ut. I luften så kommer det finnas två stycken F-15 som eskorterar våran AWACS. Och det kommer finnas en helikopter ovanför hangarfartyget. Fleet Defense aktiveras om det kommer något fientligt flyg i närheten av hangarfartyget. Likadant finns det en QRA som står på Incirlik också. Så skulle röda flygplan gå långt in över den turkiska gränsen, så då kommer de också hjälpa till. Tänk på hur ni benämner er i multiplayer-menyn innan ni hoppar in på servern. Och efter det så är det bara att hoppa in. Jag kommer att starta servern. Jag tycker att vi siktar på att vara igång. Alltså att vi kan gå in när klockan är 9. Så om vi hoppar ner till våra flighter, pratar lite grann och möts igen 20:57. Vi som är flight leads här i ordersalen. Så har vi 5 minuter på oss att prata lite. Jäkla tid att ladda in. Mm, jag kom in här nu. Farphama, Farp South finns det att välja på. Jag tar det som matchar Carlsen. Ja, jag hoppar bara in nu. Jag tror det kanske blev fel nu. Men det finns ju två Farp. Ja, jag står... Tar du den som är under mig då, så är det rätt. För jag står vid fabriken. Eller vi, ja, vad det nu är för verk. Jag ser inte att någon har. Det är Zero Player. Är du inne på rätt då? Ja, det är en jävla bra fråga. Jag ska starta om det här, för det känns inte rätt. Ja, du är inte med i listan här, men Kain är. Nu har jag lärt in. Jaha, det är den som heter Nosy Custom. Ja. Eller, det är den, för där är 14 stycken. Ja, jag tog den andra för att... Ja, det var testövern. Det lät bättre än namnet, tyckte jag. Mm. Men det var fel.
ska vi se. Nu jävlar. Kom check. Nu har vi domstöj. Så då. Det är mörkt också. Är det inte jävligt någon då? Radiocheck bra. 9, 1. 5 av 5. Radiocheck bra. Kolla master volume också. På intern. Vad händer med den? Checkload out. Va? Nu ser vi det för nog att dra upp master volume på radion för intern. Jag ska ha ljus först. Radiocheck bort till Chaos. Vad sa du, Gallo? Jag sa finemang. Ja, ah, okej. Okay. Vad tyckte du jag sa? Jag tror du sa, hör du oss? Eller hör du mig? Men jag hade inte hörlurna på mig. Aha, okej. Okay. Och sen har jag inte startat helikoptern eller så har jag inte radion igång. Jaha, motorn gick igång. Separat. Fan alltså.
Nej, alltså... Jag är ledsen, men jag försökte ju... När jag uppdaterade den här så skulle jag ju lägga in... Här... OpenXR och sånt. Så jag ska kunna flyga. Nu får jag bara felmeddelande, så att... Kommer du få göra en sån... Clean och så igen för att kunna komma igång. Men allting upp och fungerande. This is San Lierva information kilo. Runway in use is 22. Ja, det var ju tråkigt. Wind 154 at 8 knots. Ceiling 26,100 broken. Fortsätt att temperature 18 decimal 6 Celsius. Altimeter 29. Har det inte syv. Inte på SRS-en. Nej. Salsam, du la in rätt filer då? De här tre filerna. Jävlar. I, vad är det, bin folder? Alltså jag skulle ju ha den senaste versionen. Men där är ju bara en fil där. Och sen auto-uppdaterar den ju. 1-2-1-2. Ja, men ja, när du uppdaterar, varje gång du uppdaterar, då måste du lägga in de här tre filerna i ja, vänta. Bin-folden i DCS. Vänta, jag lyfter upp oss.8182, vad
ska vi göra? Ska vi vänta på er eller? Salsam och Dooms, ska vi vänta på er eller ska vi sticka själva först eller? Jag är bäst att ladda in på servern. Okej. Okay. Men ja, det tar ju lite tag att ladda. Tydligen. Siva kanske behöver lite träning för att flyga. Ja, övningsflyga är lite i alla fall, så får vi se. Ja, just det. Tofsigt. Fan, och det tar till att ladda. Ja, det är konstigt. Tror du har något med uppdateringen att göra?
Case 8 2 är på väg, Case 8 1 väntar vi fortfarande på. Det är waypoint 1. Gud vad det tar tid. Så. Då är jag på väg in i helikoptern. Hör du mig på intercomen? Nej, jag hör inte dig. Vad ska vi se här? Hot mic. Nu var det på frekvens 1, eller radio 1. Ja, jag hör dig på intercomen. Men jag får lyckas sända själv. Ja. 8-2 copy. Vi blev just beskjutna troligtvis av någonting nära waypoint 1 och någon anledning. Okänt. Testa intercom.
8-2 går mot waypoint 2. Kaos 8-1, radar check 3-5. 8-2, hörde 5. Kaos 8-2, uppfattar att vi kör laserkod Mike. Mike på Kaos 8-1. 8-2 på kanal Bravo. Observerat ett flertal fordon vid målpunkt samt helikoptrar på marken. Titan till Contact Light. Åt Jacob. Är ni på väg 2? Svar ja.
Titan, fly till Condor. Condor, Python. Python når waypoint 2 om 4 minuter. Då kommer det sig ingress mot waypoint 3 och anfalla i slå 6. Condor, uppfattat. Såg ni meddelande från fartygsgruppen? Vi såg bara att de sköt. Vi vet inte status på hur det gick. Har du status? Jag har ingen status. Ni kommer troligtvis märka hur läget ligger till. Uppfattat. Kaos 82 på väg till waypoint 3. Kondor från Kals 8, då har vi lyft med sista helikoptern. Vi har en helikopter fram i morgonområdet och väg fram ytterligare. Okej, så att två för kännedom så är området jätteplatt. Det finns inget direkt skydd med en träd. Python flight till Condor. Python flight har nått waypoint 2 och inleder anfall mot dessa 6 waypoint 3. Condor, copy. Vår 9 från Kaos 8-1 uppfattat.
Stockholm till Pontiac Light. Vi har fientlig flyg vid vår målpunkt. Begär eskort in mot waypoint 3, tack. Copy that från Pontiac. Öka farten och komma i fatt. Cowboy till Condor ligger vänsterstack på 20 000 fot vid waypoint 2. Condor, copy. Nära waypoint 3. Kaos 8-1 uppfattat. 8-1 passerat waypoint 1. Går mot waypoint 2. 16 km. Stinkflight checkar in Bullseye, 5 grader, 89 miles, 29 000 fot, airstrike. Landa på Sally Nurf och tanka om. Ja, uppfattat på väg. Försökte bekämpa technicals, men de försvann i en svacka eller något sånt. Nära waypoint 3. Kaos 81 uppfattat. Har ni någon vis på SA 6-systemet? Nej, inte än. Vi är på väg framåt fortfarande till waypoint 3. Python flight till Condor, SA6 utslaget waypoint 3, går vidare mot waypoint 4. Fientligt flyg i närheten, vi förbereder oss på en deadlift. Python från Condor, uppfattat, tank på rules of engagement.
Klaus, 8-1 uppfattat, passerat waypoint 2, gå mot waypoint 3, Lexo. Python flight till Ondor. Vi blir uppblåsta MiG-29, sök radar eller track radar. Vi blir anfallna. Python från Ondor. Rules of engagement säger ni får skjuta ner det flygplanet som låst uppe. Stäng 3-1 blir uppblåst av fientligt flyg. Vi är utanför gränsen. Python flight till Condor SU-27 bekämpat, wheel waypoint 3. Condor, copy. Kaos 82 från Kaos 81, vi är on-station vid er. Condor, Python 63 bekämpt. Vi spanar chefsystem på vid waypoint 3. Python 61 bekämpade sagda SU-27. Python, copy. Jag föreslår att kvarvarande flygplan avbryter sin attack mot waypoint 4 och lägger sig som skydd för Cowboy istället vid behov. Uppfattat, Cowboy lägger sig skydd som Cowboy 4. Jag har, är dock inom så jag kan skjuta mot waypoint 4, det är så att jag bekämpar den vid möjlighet och lägger mig sig som kapp. Condor, copy. Cowboy till Condor, push mot waypoint 3, ställverket, 4,5 minuter. Cowboy, 4,5 minuter, Condor, copy. 8-2, kontakt med SAS-system. Har det uppfattat free to engage där? Rifle. Thank you.
träffad. Förhoppningsvis aggregatet. Bore 9, hör du den sändningen från Karls 82? För två launch förstörd. Sam som gick iväg därifrån. En till lastbil förstås. Till launcher förstörd. Gränsen precis nu. Vi är 7 minuter sena. Fortsätter enligt plan. 8-2 observerar 4 stycken helikopter från platta. Samt ett antal BDR, BDRM och så vidare. Sex launchers, en radar och 3 lastbilar som tros vara kopplade till samtidigt. Titan, flight i Pontiac. Pontiac, lyssna. Har du lyckats ladda om och komma upp igen? Jag är på short final, sannolikt för att jag ska tacka alldeles strax. Jag hoppas att jag lägger min kappslinga tills du kommer, och när du kommer så går jag ner och laddar dem. Vår 9, du har stridsvagnar på södra delen av flygfältet. Du skulle kunna bekämpa. Rifle.
Panta 2 passerar under och går in och engagerar. Två missiler kvar. Kaos 81 uppfattat. Bor 9, anmäl gärna rifle. En stridsvagn förstörd, vi har slut på miss... Nej, ignorerat. Två till. Till Condor. Två bomber placerade på ställverket. Oklar verkan i målet. Vi ser lite olika bilder beroende på vem som tittar. Om det är någon server desync. Finns det något meddelande vi kan förvänta oss om det är utslaget? Inga meddelanden förväntande. VDA kommer efter landning. Egen VDA bedömt verkan i målet fortsätter mot Gira. Condor, copy.
kaos 81 uppfattat på 9. Vi har fortfarande enheter vid flygfältet, bland annat en technical med AAA i östra delen av flygfältsområdet på öppna ytan. Stingar 3-3, pickel. Condor. Chaos, kom. Chaos, har du en status på SA6-systemet? Svar ja, SA6-systemet är nedkämpat och Chaos och på jobbar just nu mot fordon på flygfältet. Condor, copy. Tack för det. Condor, Cowboy 2. Cowboy, Condor. Cowboy 1 är skadad, total inoperabel, tappat ringmäl överhuvudtaget, så att det bara Cowboy 2 kvar. Condor, copy.
De har påbörjats bekämpa, men ingen som engagerar dem just nu. 8-2 har bekämpat två helikopterna. Warning, autopilot. Spår 9 från Kaos 8. Python från. Det är två stycken AAA som skjuter. Ett på västra och östra sidan om farmen. Vi går in på den östra just nu. Python 6-1 till Pontiac, kom. Ja, från Pontiac. Håll ut från Sandljur för nu på väg mot kappområdet. Python Flight 1, Python 6-1 bekämpat. Cowboy 1 och Cowboy 2 bekämpade. Python 6 står i luften. Över waypoint 3. Sting 3. God vagn på verkan i målet. 8 av 8 mål utslagna. RTB. Till Condor, Cowboy Flight utslagen, frågar om tillåtelse att gå upp en vända till. Från Condor, har ni vapen kvar? Släpp den ni har. Nej, förlåt.
Har ni tid så sköt en gång till. Det finns 50 minuter lektid på. Copy, vi rullar ut reservkärlorna så han går det. Nio, då har vi nedkämpat ett av de AAA-na och är på väg att engagera den sista. Ja, Bor 9, rättelse. Det kan fortfarande finnas två kvar. Vänta att Cowboy kommer till er och eskorterar dem vid behov. Python Flight är de hänger i sina fallskärmar. Sting Flight har precis korsat gränsen så vi är säkra. Men ligg kvar i eran kapseläng, invänta Cowboy. Pull up.
från Kaos 81. Så jag vet inte, jag ser fortfarande lite hotspots och enskilda vagnar som står kvar inne på flygfältet. Men vi har försökt plocka väck AAA och de stridsvagnar. Vi är Winchester Hellfire just. Vi har en stridsvagn kvar i östra delen, precis som den här banan. Jag vet inte om den lever den. Cowboy Flight, version 2.0, checkar in med Condor. Python 6-1 till Pontiac 2-1. Pontiac. Python 6-2 blev bekämpad över målområdet Waypoint 3. Fientlig flygområdet, tror jag. Vår 9 har noll. Om det målet är precis slut så ser det ut att vara en lastbil.
Core 9 från Kaos 8. Rättelse på förra målangivelsen. Väster om det målet är precis bombad en som truck. Och ytterligare väster där om en BRMD ungefär vid röken och de här två byggnaderna och knät på vägen. Svar nej, där ungefär norr, mitt bansträckningen norr om banan, en ensam lastbil också. Vår nya kass 8 uppfattar att han står precis intill två andra utbrända vrak. Mitt på bansträckningen precis norr om så är det som sagt det närmsta målet där mitt från banan rakt norrut. Två stycken utbrända mål, svarta prickar. Han står tätt kloss in till dem. Kaos 8, gå in på den med raketen.
Spår 9, nu rör han på sig mot banan. Ja, du kan gå in. Jag är ledsen, det var min pilot som plockade honom. Min uppfattning är att Kaos 8-2 har bekämpat dessa, men de ser, ser hela ut i min vis. Jag vet inte om det är en static eller... Kaos 8 följer upp vår nya samfall med raket. Kaos 8 går in på helikopterna. Ja, det händer ingenting. Cowboy 5-1. Om det inte är dumt nu så händer det. Ja, Kaos 8, Winchester, raketer. Jag ser inga andra mål och så anmäler jag till Condor. Är 8-2 on station här nu? Ja, 8-2 är on station, 5 km bort. Ja, Kaos 8 är uppfattat. Ja, vi observerar inte heller några mål för tillfället i alla fall. Condor från Pontiac. Condor från Kaos 8-1. Kaos, vänta en liten stund. Kaos, Condor lyssna. Condor från Kaos 8, då har vi nedkämpat samtliga mål flygfältet tillsammans med Bor 8 och har en helikopter Winchester, en on station. Fråga, kan vi landa där nu eller är det inte klart? När våra egna trupper har
anslutit på basen och, land, och rullat in där, då går det att landa. Ni kan självklart landa nu också, men ni kan inte göra mer än att bara stå där. Kaos 8-1 uppfattat, inte någon viss på några egna styrkor på platsen. Det bör inte finnas några risker under tiden. Har ni slagit ut de pickupper som cirkulerar runt i området? Utanför stängslet alltså. Ja, från Kaos 8-1. De målen vi upptäckt har nedkämpats. Condor copy. Då klassar vi det som att allt är lugnt och ni kan landa på basen och vänta. Condor Kaos 8-2. Vi har bekämpat två stycken pickupper vid waypoint 3. Bore 9, hörde du den sändningen med Condor? Jag har uppfattat, håll koll lite yttre parametrarna också så att vi ser om det finns sådana kvar, technicals. Observerade två stycken som sköt på oss nära waypoint 1. Vi vet inte vad det var för någonting, men de hade gröna traces, två stycken. Det är uppfattat 8-1 är Winchester bara ganska kvar. Men jag kan lägga kvar här med Condor, så kan ni gå dit och kolla. Condor får copy. Från Pontiac, fientlig AWACS, splash, EU. Condor copy, RTB. Copy that. Pontiac 2-2 går mot Sandljurfa, antogskada, linje 7. 8-2 har beslutat ligga kvar här vid målet. Då det är väldigt, väldigt långt bort med de andra. Jag vet inte riktigt vad han var.
cowboy till Condor, landningsbana Gira Air Force Base utslagen. Condor, copy, snyggt jobbat. Svana är inga egna. Ja, från Kaos 81, vi cirklar över basen och inte viss på något levande kvar där. Kaos 82, kontakt med två stycken technicals nära waypoint 1. Vi går in och anfaller. Stängsite checkar in gemensam igen. Vi är RTB och 86 miles från båten. Flash
Kondor från Kaos 8. Har ni kämpat två technicals waypoint 1. Slut. Kondor, copy.
dit till kanal 4. Kaos 82 och Bor 9. Kaos 81 flyger tillbaks till Farpen. Fattas och copy. Python 6 efter Connor. Kaos 82 återgår till basen.
Tower 9 från Chaos 8 VRTB. Och det, vår farp är ju cementfabrikerna. Vi har lite styrkor som rör sig i området runt cementfabriken också. Jag har sånt uppfattat.
Då släpar jag upp alla i ordersalen för att se om de andra dyker upp här. Ja. Oh shit, bra jobbat. Har du någon feedback eller någonting, Gallo? Vad är det jag slutar med eller? Någonting som vi ska börja med eller sluta med eller fortsätta med eller? Jag tänkte samarbetet här nu. Så kunna vara tydligare eller enklare, bättre. Ja, jag tänkte på det när jag såg den lastbilen. Men sen så tänkte jag att det kanske bara rör till det ännu mer. Men det är klart, hade man haft en rutin för det och bara liksom, ja, jag hade övat mer på det. För att det var lite så här, då ska jag in och så bara, hur var det nu jag gjorde? Då skulle jag ändra där och så vidare. Ja, men det är ju någonting som man hade, det kanske inte hade behövt vara så komplicerat. Det var ju bara att jag hade ändrat lastgård och belyst liksom. Framförallt för dig, för du kan väl köra en sån laser spot track, eller hur? Ja, för då hade du kunnat visa in enkelt. Istället för att du skulle leta efter liksom. Sen tyckte jag det funkar riktigt bra, Doomsday, när vi ändå låg där och cirklade. Det tillät höjden, tillät oss att cirkla så att vi kunde få en... Kunde vi bygga lite SA där och kolla över målen och... Ja, så precis. Så det var. Och vi stannar inte hovar en enda gång. Nej. Har du någonting, Dahlberg, som jag hade kunnat... jag tar till upp med någonting som jag kunde vara tydligare med eller som var bättre eller vi skulle kunna gjort smidigare. Ja, det är väl det här med att jag är ju såhär, okej, han skjuter på oss. Men jag väntar fortfarande på dig. Då ska väl jag bryta det. Så det är väl så här ett samspel vi ska ha. Ja, precis. Säga, ja, men nu bryter jag liksom. Eller nu bryter ja. Du något du ser som inte jag ser. Ja. Ja, precis. För det kan ju inte vara så att det är viktigare att vi träffar målet än att trasha roboten liksom. För att du själv överlever. Så jag tyckte du gjorde det rätt där och bröt av. Men jag tyckte du ändå gjorde det så här. Jag uppfattade som att du kände lite att men det var AAA som sköt. Jag kan fortfarande liksom göra lite små kursändringar för att komma undan. Och ändå så att jag kunde liksom träffa målet där. Ja, ja. Så det är snyggt gjort. Men hade det varit nära där så hade man ju inte haft lika mycket tid på sig. Ja. Nej, så är det ju. Och sen vet man ju inte om man kommer inom avstånd för något annat. Som det kanske får. Nej, precis. Men, så det där är ju lite dumt. Faktiskt att man kommer som in på målet. Ja, men jag gillar också att du hade varit med och höll koll på avståndet så att vi bröt av där, påminner mig och att vi liksom inte kom in för nära. Ja.
Sen skulle vi varit bättre på att anmäla till Kondo och Daybor då när vi kom upp och påbörjade uppgift och det kom fram. Det var... Tack så mycket. Nej, men jag tänkte på, alltså det blev ju lite så här när SAM-systemet var utslaget eller inte. Vi hade ju slått ut vissa delar, men liksom, man vet ju inte riktigt om det, man har missat något så att man inte säger att nu är det borta. Så att, ja. Ja, får vi se om de andra dyker upp här. Och kör någon gemensam. Hur gick det för dig Stigo och Kavok? Ni flög Kapp, va? Ja, ja, det gick ju inte så bra. Inte? Nej, när jag startade och fällde upp. Hallå. Hallå. Sorry, vi är lite sena. Vi har börjat här nu. Vad sa du Stigo? Du började med att fälla ut ställen. Ja, när jag liksom fällde in ställen och skulle dra upp flapsen så råkade jag snudda bokstaven R över F-knappen som är på flaps. Det var tydligen dumpas hoppa och det märkte inte jag. Risken med att ha sådana saker mappade liksom. Precis. Eller, precis när jag upptäcker det då vart ju Kavok utkastad ur DCS. Aha. Så vi tappade ju hela pompen. Fick han skiten för att du dumpade bränsle liksom? Ja, så är det ju. Jag behöver hoppa ner en vända till. Jag kommer tillbaka alldeles. Ja, men ni kom tillbaka sen eller? Ja, vi kom ju upp i luften och lyckades samt köra ihop oss. Utan ni är fientlig AVAX. Ja, just det. För det hörde jag. Du anmälde där. Fan vad nice. Vi plockade den. Ja, jag tänkte att det kunde vara lite roligt extra uppdrag till er ifall det skulle vara lugnt. Men, vi skapar ju våra egna små äventyr. Ja, precis. Det här uppdraget vad gäller... Luftförsvaret, det var helt skriptat, så jag visste inte alls hur det skulle bete sig. Jag visste ju inom vilka områden det skulle vara och vad vi behövde göra för att trigga igång det. Men hur de skulle göra och när och vart de skulle vara någonstans, det visste inte jag riktigt. Just, ja, men det gör det lite mer spännande. Och, det verkar ju som att de var lite mer aktiva nu än för... Ja, en sist vi körde för 2 veckor sedan. Ja. Så nu verkar det som att det fungerade som det var tänkt. Men Stigo, vad var det för nationalitet på den AWACS? Det kan vi fråga Kavok. Jag har sköt ju ner den med kanon. Som äckte plåten på. Var det de här, var det ryssarna eller syrierna? Jag tänker att det får gul bli runt. Det kan bli ett intressant nästa uppdrag. Vi startat tredje världskriget. Ja, ja, precis. Jag tänkte att vi kan ju köra en liten BDA ihop. Nu har jag fortfarande VR igång så det blir inte snyggare än så här. Syns det hjälpligt åt er? Ja, bra. Om en hela skärmen kunde ligga still. Så, ja, men vi, de flesta av oss, vi startar ju från det här området och flög upp hit. Och sen, vi har ju gränsen går här, det här jätteljusa strecket. Så länge vi håller oss inne i Turkiet så då var det ingen som skulle göra någonting med oss. Men när vi korsade in över gränsen då kunde det börja hända grejer.
Syriens no-fly zone, det följer ju vattnet, kan vi säga. Upp ungefär här någonstans och sen går den som ett streck över till Minak. Och sen följer gränsen ner och även ut i vattnet. Det som hände först, det var ju att det sköts iväg lite Tomahawk-missiler. Och det sköts ner ungefär här. Så här har vi en ensam SA-15 som skulle vara gör det lite svårare ifall RAM-flighten fortfarande hade funnits. Men nu kom det ju ett helt gäng med Tomahawk-missiler som sköt ut sina mål här. Så det funkade som det skulle. Vi körde ju även med Skynet på det här uppdraget. Så att alla samradars var ju avstängda till en början. Alla gick på den här EVR-radarn och skulle då aktivera sig när någon flög i närheten. Men nu när den här radarn blev utslagen så då slog alla radars på. Så då blev det ju lättare för SID att gå mot dem helt enkelt. Vi kan titta på Cowboys mål 1 först. Då kan vi ställa oss den här lilla gubben här. Trodde jag. Nu kunde jag ju inte zooma med han. Det var ju synd. Då är vi så här istället. Där. 4 av 8 ställverk utslagna. Det känns helt okej. Vi ska ha lite gubbar liggande. Där har vi en ligger. Där ligger en. Men den där är ju inte finnas kvar. Och den där ser också jättetrött ut. Han som ligger där uppe på tråden till och med. mål 1. Utslaget. Jättebra. Är gubbarna döda så då räknas det som utslaget, tycker jag. Då gör vi så här. Vi kan titta lite hur det ser ut på Gira. Jag kan åka bort till samsystemet först här. Jag står här borta. Här var det en förkolnad radar. Övriga fordon ser intakta ut. Men så länge radarn är borta så kan de inte göra någonting. Ta en koll på banan om vi ser någonting. Vet ni ungefär vart på banan ni släpper? Där. Ja, det ska vara fler hål i den, men det kanske inte alla som syns. Nej, ja, men den där är ju rejäl i alla fall. Ja, men där. Lite snett. Och där var det en också. Ja, och där. Minibomb. Ja, men jättebra. Målutslaget. Python, sköt ni mot Tabka också? Ja, vi sköt mot Tabka också. Ja, den där räknas som död. Tycker jag. Även om den ser väldigt vid liv ut så var den ju nästan död, ser vi. Och den är ju inte på heller, utan den är ju avslagen. Så då ska det vara lugnt. Här har vi 2 stycken technicals kvar ute och patrullerar. De här var ju inga mål i sig, utan det var ju bara om ni hittar dem så var det någonting att skjuta på. Här står helikopterna kvar. Ja, det är lite förvånansvärt. De vart både raketbeskjutna, Hellfire-beskjutna och sköt upp gallo på dem. Och lite kul på ett av de här. De är väldigt döda. Ja. Undrar varför det är så då. En av dem saknar rotorblad i alla fall. Ja.
Varför får jag inte titta på dem? Vad ska jag göra? Ja, det blev... Ja. En saknar rotoblad för mig. Ja, men då är det... För då gissar jag att konvojen inte har åkt in. Nej. Nej, då är det för att de där fortfarande räknas som. Men då gör vi en grej. Vi säger att de där är döda. Då gör vi... Kill command. Eller vilken konvoj menar du? Ja, men det... Kommer en konvoj här. Alltså där, okej. Okay. Okay. Så när allting var utslaget så då kommer en konvoj. Ja, för de var inte där. Nej, de, de spånade in när du... När ja, du precis. För att... Ja. Jag tänkte så vi inte har missat dem så nära där. Ja, tyckte vi tittade runt. Ja. Och här var ju deras förtrupper hit och sprängde grinden så de kommer in. Det skedde ju också precis när de spånade in, så då spränger de grinden också. Så kommer de om en liten stund. Ja, men vad bra. Då är vi klara där också. Då kan vi ta en liten titt på här på fabriken. Här är våra egna gubbar döda också. Det var ingen bra. De satt på ett tak här. Men det kanske blev lite mycket åt dem. Men här ser det ju väldigt sprängt ut. Massa byggnader borta. En stor brand. Så alla mål utslagna. Nå, kul. Då har vi lyckats med allt det vi satt oss ut att göra. Och här hänger också en AOX-pilot. Visar jag på. Nej, ja, visst är det sådär. Ja, nej, men det borde ju vara AOX-piloten. Tycker jag. För han låg och cirklade ungefär här. Och han var ju ryss. Van. Så vi får se vad som händer. Bam, bam, bam! Han förtjänar det. Ja, det tar vi. Men han var ju utanför deras no-fly zone och han var i våran no-fly zone, så då kan vi med lite diplomatisk hjälp få till det där på något bra sätt. Det tror jag. Över till flighterna då. Hur har det gått för er? Vi börjar med Pontiac. Ja, vi det tog en liten stund att komma iväg. Lite ovan att flyga F-15 och sådär. Men när vi väl kom upp i luften så råkade jag på misstag få igång dumpa bränsle. Och när jag upptäckte att jag hade bingo fuel, då flög ju Cavok ut DCS. Vart utkickad då. Och när jag väl hade laddat om och tankat om i Sandfa där, så hade ju de flesta flightsen mockat på de här fiendeflygarna som vi förhoppningsvis hade kanske kunnat skjuta ner om vi inte hade schabblat. Dock fick vi ju ner den där åstådda ryska AWACSen. Vi påpekar och hävdar hövligt och högt och ljudligt att det var fortfarande en syrisk. Och bara en dåligt målad rysk stjärna på den. Ja, men det låter bra. Sen kan man ju, eftersom några av våra flygplan blev nedskjutna, så kan vi alltid hävda, men du då? Precis, tant för tant. Det borde vara lugnt. En teknisk sak. Ja. DCS flög på alldeles utmärkt fram tills jag kom i närheten av en flygbas eller till en landningsbana. Då tappade den hur mycket prestanda som helst. Det blev väldigt hackigt. Jag vet inte om det är Syrien som är extra tung eller någonting, men någonting hände.
Ja, var det, vilken bas var det? Alla uppfattade jag det som. Ja, okej. Jag var vid. Ja. Det är ju ingenting. Jag har inte satt ut några speciella grejer någonstans. Just för att hålla det så lätt som möjligt. Utan det som är utsatt, det har ju varit mål eller typ tackanstationer eller någonting sånt där. Vi har ett NASAMS system som står här vid Karabisk. Och det står ett Patriot vid Insirlik. Men i övrigt så är det som tomt. Det så... kanske bara var jag. Ja, jag hade inga sådana problem. Vi hade lite grann när vi låg vid tankern. Så då hade vi lite tre stycken stora lagg som blev för oss allihopa. Det höll sig typ men 2-3 sekunder innan det hoppade igång igen. Men utöver det så då hade inte vi några problem. Nej, det var bara en sån sak som jag liksom hade att så fort jag kom i närheten och skulle landa eller ja, nu händer det inte så många gånger, men eller starta för den delen. Så det var ja. Lite så. Ja, det borde ju vara lika det också. Utan, nej, men då måste det vara när han läser in flygplatsen. Ja. Ja. Ah, ja, skitsamma. Ja, jag har ingen bra idé. Och om vi hoppar vidare till Sting då. Makanan, vill du ta det? Ja, nej, men det gick väl bra. Jag märkte att jag har kommit ut en uppdatering som jag nog inte hade. Jag hade ju lite lag hade jag hela tiden egentligen. Men jag märkte nu också att jag inte hade den här sista lilla patchen. Om det kan ha varit någon grej. Men annars tyckte jag det gick bra. Vi kom upp, det var mörkt och vi kom iväg lite sent vi också. Men vi gjorde det vi skulle, vi höll oss undan. Lite vingligt var det. Men det var kul. Mm, ja, jag håller med. Det var jättekul. Vi blev lite sena i alltihopa, men vi gjorde det vi skulle och jag tyckte att det gick bra. Vi skötte navigeringen och vi sköt på våra mål som skulle. Vi blev belysta lite då och då, men vi lyckades hålla oss borta från alla fiender. Vi lyckades så gott som med lufttankningen och sen vi som fortfarande var vid liv efter tankningen, vi tog oss ju ner på båten också. Så det gick bra, tyckte jag. Det var kul. Se, då går vi till Cowboy. Ja, det är ju jag. Det är du. Jo, nej men det gick bra. Jag hade lite otur när jag tänkte bara på min första bombrun där när jag skulle släppa Mark 84 på landningsbanan. Jag har de senaste gångerna jag har släppt dumbomber med F-16 så har det Snake Eyes. Och det tänkte jag i mitt huvud att jag skulle göra med Mark 84 också. Vilket innebar att bomb nummer 2 sprängde bort en liten del av mitt flygplan också. Så att jag tappade allt bränsle och skulle nödlanda på en väg. Och då kom en Su-27 och sköt ner mig. Annars gick det ju väldigt bra. Ställverket räknas som utslaget och banan är obrukbar. Så att vi lyckades väl på det stora hela med våra första flygplan. Mm. Kanon. Var det någonting som betedde sig konstigt? Nej, det tycker jag inte. Vi flög ju tillsammans med Python också då, och stannade kvar och väntade vid Holdpoint medan de slog ut SA6-erna. Jag tycker det fungerade bra. Mm. Python? Ja, samarbete med Cowboy funkade väldigt bra. Vi flög till Waypoint 2, höll inte utan vi gick in, mest de höll och så sköt vi mot SA6-an vid Gira. Och innan den ens hade landat så var det en Su-27 som anföll oss. Den sköt ner Head 1. Jag lyckades bekämpa den och sen sköt jag mot det på Tabka och slog ut den då till 95%.
Däremot så var ju jakten var ju väldigt, väldigt aktiv. Vi har totalt 8 nedskjutningar av fientligt flyg runt Jira. Du har också en F6 som står på Hatay, som efter en luftstrid hamnade ner vid Abu al-Dur och sen fick flyga zigzag mellan alla ESA-system hem och hade 100 i bränsle när jag landade på Hatay. Ja. Men det står en F6 på Hatay, uppdraget utfört. Fienden var väldigt aktiv skulle jag påstå. Men vi har 8 nedskjutningar totalt. Mm. Cowboy och Python. Inga speciella, det har funkat uppdragsmässigt också. Tycker jag. Inga problem alls. Trevligt uppdrag. Och så. Ja, tack. Ja. Kanon. Vad gäller den röda kappen då, de låg ju, det låg två stycken flygplan och cirklade, vad ska man säga, centrerat kring Abu al-Duhur, och två stycken låg söder om Tabqa. De hade varsitt område som de patrullerade på, så det var fyra fientliga flygplan som låg uppe. Och om deras radar, antingen någon flygplansradar eller AWACS flygplanet fick syn på oss, och vi var dels inom deras no-fly zone och närmare än, jag tror det är 35 miles ifrån dem, då attackerar de. Jag tror för att innan man hamnar i strid med dem, då tappar man allt vart man hamnar. Ja, precis. Så om man hela tiden har koll på vart man är, så då kan man flyga typ 5-10 miles ut ur no-fly zone, då släpper de en och går tillbaka igen, till exempel. Så man får ju bara inte vara i deras område. Men i övrigt så ligger de där. Och blir någon av dem nedskjutna, så då går det upp ett nytt flygplan. Så de ligger två stycken kontinuerligt i varje zon. Chaos. Hur gick det för er? Ja, hörs det nu? Så. Nu? Jo. Det är lite strul där med patchen som gjorde att jag blev sen in där. Men Chaos 8.1 startade lite tidigare och påbörjade lösa uppgiften. Sen kom vi i fatt och nedkämpade SA till systemet. Men vi var lite dåliga på att anmäla det till Condor då. Men vi upplevde ändå att det funkade bra med BOR. Vi hade bra kommunikation och vi slog ut målen där efterhand. Vi tappade ingen helikopter. Och det enda som tekniskt kanske inte funkade då, det var ju de här helikoptrarna då. Men ja, vi tog det som att det var static objects och sen så sköt vi inte mer på dem. Vi syns att det var kopplat en trigger till dem, så att vi hittade ju inte några, eller vi såg ju inga egna enheter som närmade sig där. Men tyckte det flöt på bra. Och ja, Gallo får fylla i från AT-delen, men vi har väl sett ett behov av att öva ytterligare typ body lasing eller kunna använda laser spot tracking för att markera mål och hitta det snabbare istället för att snacka kanske så mycket om det. Slut. Mm. Var det lagom svårt? Det tycker jag. Ja. Låg ni så ni var skyddade hela tiden eller blev de att skjuta någonting på er? De försökte skjuta några gånger, men vi hade inte jättemycket täckning direkt. Det var ganska platt med infart. Ja, precis vid en waypoint 3, där kan man ju ligga ganska lågt och ligga som bakom en kulle typ. Men i övrigt så är det ju helt platt. Så ja. Därför ville jag inte sätta ut för mycket heller, när man inte kan gömma sig bakom någonting.
Nej, men vi höll oss på avstånd och vi höll oss rörliga hela tiden. Det var nästan lite med så här min 24 flygningar, men ja. Då kunde vi plocka väck det och sen så kunde vi gå ut och koncentrera oss på luftvärnet och sen plocka resten lite lugnare. Ja, ja men vad bra. Snyggt. Bård då? Ja, jo, det gick ganska bra. Kommunikationen var bra med Chaos och jag glömde rapportera till Condor, så det var mest det som var brist för min del. Jag stör mig lite på att jag missade den där lilla, de två bilarna som patrullerade där, men ja, skitsamma. Ja, jag skulle gärna vilja se mer body lacing i framtiden. Mer än så var inte mer som jag kan berätta om, utan ja, överlag blir mycket bra tycker jag. Ja, kanon. Ja, men det låter väl jättebra. Jag är jättenöjd med hur kvällen utspelade sig. Vi lyckades med då alla de målen som vi hade, och ja visst, vi hade lite förluster, men det, med tanke på att vi faktiskt var inne i deras no-fly zone och arbetade med de flygplanen vi förlorade, så då det får väl ses som en förväntad risk. Så nej, men jag tycker det har gått bra. Absolut. Jätteroligt. Tack så mycket för ikväll. Nu ska vi försöka analysera det här och så hitta på någonting mer roligt kring alltihop. Ja, skitkul. Tack så mycket. Hej på. Ja, bra jobbat. Tack för ett bra uppdrag. Tack och hej.